Sådär, och nu ska jag ta och slakta min lilla flotte här som jag byggde för några dagar sedan. Den var faktiskt skitstabil, men det tog lite längre tid att bygga den än vad jag trodde. Jag försökte göra liksom enklast möjliga variant, som synes kanske. Men tunnorna sitter ändå fast sådär stabilt. Det tog typ nästan 4 timmar och bygga den med lite pauser och sådär. Men sen så var jag lite optimistisk och trodde att det skulle ta typ en halvtimme att paddla över från Kollogården där borta. Jag vet inte om man ser. Men det gjorde det inte. Det tog ungefär 1,5 timme. Så att det var skitjobbigt. Så jag tänker inte paddla tillbaka än, utan jag tänkte att jag skulle ta isär. Ja. Så kan det vara.